tomten i Huddinge lördagen den 2 juni år 2018. Här är Dagan som håller på med lite styrketräning. Han slutar lite jordmassor. Jo, här ska vi plantera ett körsbärsträd tydligen. Bakom garaget. Så här ser huset ut när det är klart. En veranda bakom, eller framför huset. Idag är det väldigt varmt. Och så var det 25 grader. Väldigt ovanligt för att vara i Sverige. 25 grader i början på juni. Man får nog solsting om man inte har någon hatt eller mössa på sig. Om man är ute under en längre tid. Vi ska kolla hur det har växt till sig här. Här är äppelträdet. Det kommer bli många äpplen här tror jag. Fint. Mamma, kako si? Šta gledaš tu? Aha. Körsbärsträdet, det ser bra ut här också. Se bude dobro dan. Je vojst, vidiš. Ja. A što radi subota danas, radi? Radi ekstra platser. Och det här byggljuden man hör här borta, det är man håller på att bygga där. Det ska bli ett par bostadshus som två bröder har en firma som ska bygga klart och sen ska de sälja till den. Ja, du sam te visto. Kaži, ja šta imaš da kažeš na tija dole u Jugović. Jugović. A ima neki pozdrav. Pozdravi svima. Pa pogledaj u kameru. Aha. Aj, pozdravi, joj koji. Dobro. Pozdravi se. Šta misliš, da je povruće kod njih nego kod nas? Isto, isto. Toto, 28 stepeni mislim kod nas da je. A. Gatan här heter Miltons väg. Just det. Och här på andra sidan så heter den, ska vi se, går det se här? Oj. Självmordar ingen väg, men rakt. Planeta och ogräs. Ja, löp och löp. Här har vi plommonträd. Det kommer bli fina plommon här också tror jag. Titta, kolla där. Där är plommon. Skönt med lite skugga. Himlans, vad varmt idag. Här har vi körsbärsträd igen. Så här ser det ut härifrån. Liten plantering som Dagen har gjort här. Det ser ut att vara lök på höger sida, på vänster sida. Jag vet jag inte. Det är, kan det vara... Nej. Tomat, nej, vi har inga tomater i år. Körsbär. Och här har vi, vad var det? Det här var träd, det var ju päronträd. Det här är päron. Drivande päron. Så här ser ni en träd där jag har satt sten runt huset. Så det är jättefint. Här är äppelträd. Och här blir prima äpplen. Kolla, här kommer det bli för många. Jesus. Ja.
Ja, de här byggjobbarna jobbar ju övertid nu. Eller springer runt här innan det blir bak. Där. Här har vi Ida. Hej Ida. Hur gammal är du nu? 15. 15. Coolt va? Berätta om din skolresa här. Ni hade varit på Västerö. Hur många dagar var ni där? Ja, så när kom ni dit på onsdag då? På dagen? Och sen när åkte ni hem på fredag? Klockan 12. Okej, så det var ju i princip två dygn då kan man säga. Hur såg det ut där då? Var det en ö eller var det... Ja, det var ganska stort. Hur många var ni då från din skola? Eller din klass? Jag vet inte. Ja. Det måste ju vara mycket stök, eller inte? Vissa, eller alltså, första natten, vissa gick och la sig tidigt och vissa gick och la sig klockan 6 på morgonen. Okej, och sen fick de gå upp då, klockan 8 då, eller 9? Klockan 7:45 för vi skulle äta frukost. Vad kul för dem då, fick sova bara 1,5 timme. Annars fick man ingen frukost helt enkelt. Hur såg det ut där då? Natur och sådär? Ja. Ja. Var det något speciellt kul som du tyckte var speciellt kul där då? Vi gick typ några spår. Eller typ där man skulle ta sig över olika broar typ. Och så skulle man klättra i skogen. Ja. Det var samma väder där som det är här nu. Fick ni bada någonting där? Eller gjorde ni det? Ja. Badade du någonting där? Du vågar det? Ja. Kommer du ihåg när vi grävde de här groparna för de andra träden? Ja. Hur fan djupa var hålen? Var de djupare så här? Ja, fan, men de var djupare. Och det var inte så mycket sand vill jag minnas. Ja, men var de djupare? Ja. Hur djupt då? Kanske 50% till av det du har grävt. Så rötterna får fa. Lite till alltså. Ja, precis. För den där klumpen som den är förlängd med, den får inte vara under jord. Nej, just det. Det är många gör fel när de planterar träd. Men Dragan, minns du någon sommar där så att säga, det här sommarvädret kommit så här tidigt i juni? Nej, aldrig. Jag kan inte ens minnas som barn. Alltså det ens var 92 så här. Säger de att det var så här. Ja. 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 Frågan är hur juli kommer bli. Om det juli blir som augusti, september eller kommer det vara samma värme? Just det, du hade planterat vad heter det? Ska gå över här. Oh. Vindruvor. Här är vindruvor. Vindruvor. Vitispulver. Undrar om det kommer... De ska tydligen hinna mogna, men det kanske gör om vädret håller i sig så blir det bra. Här har vi en annan sort, vita. Och här har vi... Vad är det för något, Ida? Va? Det är också vindruvor. Sen har vi... Det här ser ut som... Hallon. Och det här... De där ser goda ut. Vi tar en titt här borta. Jag tappar kontakten med wifin här. Oh, här är containern. Friggeboden. Här ska det byggas och göras om. Markytan ska höjas. Det här är inspelat. Tomten i Huddinge, Högmora, Ringväg, Miltonsväg, Huddinge.
Det är lördag den 2 maj. 20, över 25 grader. Och nu ska vi plantera ett körsbärsträd här. Ida tar tag i det. Läggan gräver och där har vi morsan som håller på med någon terapiverksamhet. Ogräs. Klart slut.